Kära blivande studenter, när vi ser er så ser vi oss själva för 50 år sedan. Omvänt blir inte förskräckta. Mina damer och herrar. Jag vill också precis som Alfred hälsa er hjärtligt välkomna till 2014 års studentdimension. Och tack Frida och Thomas för ert musikframförande. Det kommer mer av den våran senare idag. Missrelaterade frågor. I år lyckades bland annat med prestationen att nå final i tävlingen Generation Euro som hölls på Finlands Bank. Det här är en mycket stor tävling. Det är meriterande förstås för de studerande och roligt för att spela över på skolan. Vi var den enda finlandssvenska skolan i finalen. Efter röstning knep vi en silverplats, alltså andra platsen här. Vi har också deltagit i andra typer av tävlingar, Mauls matematiktävlingar, det kulturella sammanhang, och gör det på sitt underfundiga sätt, på en sax, alltså saxofon. Kan han traktera riktigt bra. Årets ugla, Joakim Wennström. Tillräckligt mycket och tillräckligt ofta. Jag vill att ni ska njuta av att vara unga och snygga och ha framtiden och alla möjligheter framför er. För det här är en helt underbar tid nu och den kommer inte tillbaka. Emma Ida. Gabriel Einar Milton Sjöström. Och Gabriel har fått stipendier. Julius Sundblom stiftelse. Studerande som visat stort intresse för samhällsfrågor. Du har också fått ur Brita Maria Renus fond student med framgång, som med framgång bedriver studier i kort matematik. Och student med god framgång i kort matematik igen. Det var två stycken här. Så. Och det var alla i 3E. Alexis Sako. Du som har fått Flexiko-stipendier. Studerande som uppnått det bästa resultatet i samhällskunskapsprovet i studentexamen. Ofta har den känts avlägsen, studentdimensionen. Som när man genomled de första veckorna av 75 minuters lektioner. 75! Och dessutom en människor man knappt kände. 75! Och så plötsligt var man van med allt det som just var så nytt och främmande.
att göra saker bättre och se längre, bortom horisonten. Lärandets väg är livslång. Hoppas ni studenter ska vandra den vägen med öppet sinne. Och ta till er att livet pågår hela tiden. Thomas Tranströmers ord. Skäms inte för att du är människa. Var stolt. Inne i dig öppnar sig varv bakom vallen oändligt. Det stämmer väl riktigt bra. Jag vet att ni tycker att varenda sekund här känns som minuter när ni väntar på att få fara och har suttit ner så länge. Så jag ska försöka fatta mig ganska kort. Men det jag skulle säga till er är att ända sedan ni fick ert så kallade sommarlov efter studentskrivningarna så har det varit lite tomt i skolan på så sätt. Att nu är det vi som är de här äldre, fast vi fortfarande 2 år och det kommer vi förbli så nästa år när vi går i tredje. På YouTube ikväll. Absolut. Tack för dessa åkasser. Tack. Hej. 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 Fler än fler. Det är ett nästa gång då.